Hej Ecke! Idag är det torsdag 21 maj. Vädret är fint och vi kommer fortsätta jobba med Sverige. Igår gjorde vi stencilen Europa och idag kan vi titta på Sverige. Så kommer ni få stencilen nästa vecka. Skriv namnen som fattas, välj rutan. Då får ni lyssna. Gotland, Gotland, Oa, Gotland, Göteborg, Ö, E, O, Ö, E, O, Göteborg, Stockholm, O, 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 Stockholm. Holm. Sen har vi Vättern. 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 Och det är en sjö. Det är den andra största sjön i Sverige. Och sen har vi Göta älv. Göta älv. Ö, A, Ä. Ö, A, Ä. Ö, A, Ä. Göta älv. Nu glömde jag säga på Vättern. Ä, E. Vättern. Ä, E. Ä, E. Vättern. Göta älv. Malmö. A, Ö. A, Ö. A, Ö, Malmö. Och sen har vi Vänern. Ö, E, Ö, Ä, E, Vänern, Vänern, Ä, E, Öland, Ö, A, Ö, A. Ja, där ligger Stockholm, Stockholm. Kom ihåg att vi tittade på stadshuset igår. Stockholm, här ligger Mälaren. Och sen så har vi Vänern där. Det är den största sjön i Sverige. Sen har vi Vättern och där är Jönköping. Vi ska en elev i 1B flytta till Jönköping, det ligger nedanför Vättern. Och sen så har vi Öland. Och sen har vi Gotland där. Det är två öar. Öland, Gotland. Då har vi alltså sagt Gotland, Göteborg, Stockholm, Vättern, Göta älv glömde vi. Älv, Malmö, Vänern och Öland. Stockholm, Malmö ligger så långt ner man kan komma på gränsen mot Danmark. Och här har vi Göta kanal. Göta kanal. Sådär. Då har vi tagit alla namnen. Har vi skrivit alla namn som fattas. Bra jobbat, Ette. Vi pratar om Sverige.